Där är ni ju! God morgon! Idag ska vi ta med oss William ut. William har nämligen vunnit fiskeutmaningen höstlov. Så vi har tagit oss över halva Sverige till ett kylslaget Östergötland. Och här ska vi möta upp honom. Han har ingen aning om vad som väntar honom idag. Men Adam Orre är redo. Jag är redo. Och nu kommer han. Så häng med. Tjena, är det du som är William? Du har vunnit fiskeutmaningen. Yes! Hur glad blev du nu? Ja, väldigt. Vad trodde du att du skulle göra idag? Fiska. Du trodde det? Men med mormor? Du ska med mig istället nu. Är du redo för det? Ja. Kul. Hej! Du ska få en mygga. Så vi hör vad du säger. Så ska vi klä på dig lite och sen hoppar vi in i våran bil istället. Ja. Grattis hörru. Får du vinka hej då? Pussa på mamma nu. Ge mamma en stor kram. Det är det bästa mammor vet. Det var så roligt. Ja, bra. Nu åker vi. Vad kul, William. Ja. Fiskutmaning vinnare. Vem tror du kommer få störst? Jag. Ja, det tror jag med. Tjena! Ja, men hej! Äntligen! Det här är William. Från Taberg utanför Jönköping. Han dansade sig igenom fiskeutmaningen höstlov. Ja, det var så. Det var enkelt. Måndag morgon, då var det klart. Eller hur? Berätta för Adam, hur gjorde du? Bottenmeter efter regnbåg och pimplade abborre. Pimplade abborre? Ja. Från is? Från båt. Från båt, ja såklart. Men vilket proffs. Vilket proffs. Pimpel och meter. Jag var säker med springfisket. Ja, det är ju riktigt kul. För idag ska vi fiska abborre. Och vi är ju mitt i hjärtat utav Östergötland. Det finns egentligen två grejer man behöver tänka på en sån här dag. Det är att vara mätt i magen och varmt klädd. Ja. Sen blir det en bra dag. Ja. Hur det än blir. Nu drar vi. Känner du det, William? Ja. Nu. Nu börjar det. Inte nyss, nu. Är framme snart? Är framme snart? Är framme snart? Vill du åka tillbaka till? Nej. Vill du åka i land? Nej. Fryser du? Nej. Är du hungrig? Nej. Är du fiskesugen? Ja. Underbart. Du är redan igång, William. Ja. Sant. Mm. Det är sant. Jag var ett spö. I vägen. Nu har jag fiskat en stor. Har du fått den? Ja. Det här är en stor. Jättestor. Vad ska jag göra? Hov. Jag kan hålla. Oj, det är jättebra. Åh jävlar! Vad hovar du då? Men skojar du Adam? Skojar du? Vad vill det? Va? Den var jättefin ju. Den var jättefin. Ja, jag tror det var en jädda. Vilken fisk! Första fisken. Är du taggad nu då? Ja, nu är jag taggad. Ja. Herregud. Ja, nu har jag den. Har han den? Vad är det där stoppet? Köpa. Känns det bra lite, eller? En liten, tror jag. Liten. Kolla. Oh, där kommer den. Den kan jag göra samma. Yay, bra William. Vilket as. Så här kan det gå. Va? Titta. Va, vilken grej. Så nu tycker jag att vi tar varsin till. Ja. Men Adam, ja? När du säger varsin till, betyder det att jag också får prova eller? William, vad säger du? Jag får vänta lite. Får jag vänta lite? Ja. Vet du, jag har faktiskt med mig ett spö till honom. Ja. Det spöet som han fiskade med på själva utmaningsintroduktionen. Ja. Så att han kan ju faktiskt få låna det. Ja. Få knyta på en Astro Vibe. Mm. Och kanske försöka i alla fall. Ja, men absolut. Du har det där gula spöet där, det är ju ditt. Jag har knött på en jigg i morse på den. Mm. Det här är en bättre också. Det här är en fin. Finare. Nu går man efter lite. Åh, oh, jäklar. Va? Alltså, de är ju otroligt läckra de här borrarna. Ser du William på huvudet? Att han är liksom lite knygglig och grå. Ja. Det tror jag att de får utav att de skrapar. Åh, oh, jäklar! Åh, oh, snyggt! Snyggt William, ta det lugnt, vi har varit lugnt. Heja. Hoven fram. Jag lumpa. Ta det lugnt. Snyggt, bra mothugg alltså. Ja, verkligen. När den kommer in nu. Hur känns det William? Ta det bara.
piano. Oh, vad spännande. Man håller mot den. Oj, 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 det är jättefisk! Det är jättefisk! Ja! Den är gul. Herregud, vad duktig du är! Vilket mothugg, jag är superimponerad. Det, alltså, jag får lite gåshud. Jag fick gåshud. Alltså, witch! Och sen så snar... knarren. Sliren, knarren, smallen. Det går inte att prata. Nej. Hur känns det, William? Alltså, bra. Shit, vad nice. Va? Vad du kan. Kolla vilken fin. Vilken fisk. Alltså, vad lång den är. Kolla hur lång den är. Yes, alltså William, du är en king. Oj, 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 oj. Vad hade du för PB då? 900. 900? Det kan jag säga att vi slog med 300 gram. För den här väger 1200 skulle jag säga. 1200? Va? Grattis! Det är bara lång. Den är med då. Nu kollar vi långt den är. Längden. Nu tar vi längden. Oj, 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 1200 gram. Det var riktigt fint. Fan, vad skönt. Nu svär jag i tv med. Nu svär vi på tv. Men så är det ju. Ja. När det händer något sånt där, hur ska man hantera det? 45 centimeter, min vän. Mm. 45 centimeter. Riktigt bra. 1200 gram. Oj, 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 vilken release. Vilken release. Snack om proffs. Vill du fiska lite till? Ja. Bra att du sa det. Planen nu, vi ska äta lunch. Man kanske inte ser det på filmen, men det är en bitande vind. Och är väl runt 0 grader kanske. Det snöar ju i alla fall. Så det är runt 0 grader. Så vi ska byta ställe, låta abborrarna vila, käka lunch. Och sen är det dags för er att få ert uppdrag. Det kan bli kul. La-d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 a-
Ja. Oj, så gott. Det här vet nog inte tittarna, men jag är ju ganska förtjust i korv. Men hörni, den här förmiddagen, den kommer jag nog aldrig att glömma. Du har tagit ett nytt personbästa idag. Mm. Berätta hur det känns. Riktigt bra. Det känns, jag fattar att det känns riktigt bra. Och du har fått en jättavare du med, Adam. Gjorde vi bra. Ja. Vi synkar, jag och William. Helt klart. Är det riktigt roligt att se er. Jag tänker att för att vi ska göra det här lite extra svårt så ska ni få en utmaning utav mig. För du klarade ju fiskutmaningen höstlov. Du klarade fiskutmaningen höstlov. Nu är det dags för er att klara den här specialutmaningen. Det ni ska göra är att tillsammans fiska ihop abborrar som blir längre än du. Hur lång är du? 1,53. 1,53. Det gör vi på tre abborrar, eller hur? Ah. Reglerna är så här. Att det får inte bara vara Adam eller inte bara du som fångat den. Det måste vara ni båda som är delaktiga till resultatet. Det kan ju vara så att du fångar tre och Adam fångar en. Men ni mäter in och slår ni 153, då ska du få en present av mig. Det måste jag göra nu. Vad sa du? Du måste slå det. Ja, men vad får jag då? En kram. Då måste du slå det. Ja. Kan vi göra det då? Ja. Tror du det? Ja. Vad är peppet då? Nu tar vi dem. Ja. Hallå, Dr. Korv. Lever du? Vad har vi på oss? 1,5-2 timmar. Jag tror att den här utmaningen kommer bli ordentlig. Om de klarar det så är det inte bara William som kommer få ett pris. Utan även ni kommer ha chansen att vinna det priset. Så heja på dem nu. Tick tack, tick tack. Känner du pressen eller? Mm. Jag märker det, härligt. Distraktion. De är ju här. Nu gäller det bara att vi ska sätta rätt prick över i, så att säga. Det är kul. Det blir spännande. Oj nej. Åh nej, ditt fina bete. Nej. Oj då. Var det din? Ja. Ja, det var ju värre. Det hade varit mycket bättre om du slänger bort Adams beten. Adam, skynda nu! Jag jobbar. Över igen.
Oh, jag tar fram mätbräda. Vad gör det du? Den är fin. Oh! 24. Ja, det känns riktigt bra. Pucken är platt, bollen är rund. Ska vi göra mål? Vill du hellre ha små och många än en stor? Ja. Ja. Titta! Är det sant? Ja. Eller? Eller? Jo då, det är en. Oj, vilja. Den släppte. Nej, den släppte. Den var stor. Den var riktigt stor. Typiskt. Den var stor. Fan. Där, vet du, William. Känd pressen. Vet du, William. Jag har fiskat under tidspress många gånger. Jag är cool. Du kan få vara orolig om du vill. Det är så spännande. Jag blir helt nervös. Tävlingen sätter press. Ja. Det är till och med såna strömvirvlar här ute, Adam. Är det det? Ja. Kom igen nu då, ta ju droppet. Oj, jävlar. Vad är det? Kan de fortfarande ha? Ja, jag har. Ja. Eller? Ja. Ja, kolla. Upp med den. Yay! Den är 20. Okej, 44. 44 nu, va? Bra, William. Men hörni, ni har ju redan klarat en del av uppdraget. Det är att båda två måste bidra. Mm. Så nu kan ju bara du ta alla. Så har ni ändå klarat det. Kämpa. Kan det vara någon andra? Titta! Kolla! Jävlar. Ja! Bra jobbat! Den kan vara 24, men... Ja, jag mäter in den. Som enväldig domare. Vi närmar oss. Den är enligt mina mått nu då. 18. Ja, det var väldigt bra. Ja, 18. Oj! Oj, den är fin. Nu snackar vi! Den där är viktig. Upp med den. Den är 20. 21 får ni. Bra! Smäller topplocket. Fika påsen, den är bra. Fika påsen gör mig glad. Bra. Bra. Där sitter den. Hör lugnt. Där sitter den. Är den kvar? Ja, den här är fin. Nej. Vänta. Men du, den här är viktig. Åh, kolla! Lång var han. Ja. Ja. Jag vill inte med. Bra. 106 är ni på. Ja, men det är... Då behöver ni alltså nu en 47a. En sån som du fick tidigare idag, Adam. Tar ni en sån, då når ni 153. Kom här. Har den? Yes. Men den är inte stor, så du får fånga den också. Nu kommer den. Hur stor är den? Max. Oj, den är jättebra. Oh, det där är den! Eller hur? Tror du? Jag tror det kan vara den. Yes. Vilket team! Den är 25. En! Ni är en ifrån. Adam, du fixar det här. Nej, det är din fisk nu. Okej. Okej. Kan vi sluta röra oss? Det är svårt. Det är vinden. Sluta. Den är där! Här är den! Vinna fisken! Oj, hur känns det? Det här är bra. Hur känns... Ha? Lossnar den? Nej. Okej, vi hör då. Vi hör. Eller? Nej, den kommer. Åh, den är jättelik. Perfekt klubbning! Vinna fisken! Perfekt klubbning! Oh. Ja då! Det här betyder att ni har klarat det! Stort grattis, hörni! Jag ska packa fram lite prisutdelning. Mm. Så om ni bara fiskar klart det här kastet... Oj! Nej? Nej, släpp. Så plockar jag fram priserna. Va? Hörni, dagen är över. Vilken dag vi har haft! Du har ju fiskat otroligt bra. Nytt personbäst har du tagit. Mm. Och dessutom har ni klarat utmaningen.
Såna här dagar, när det är så här kallt ute, då är det stora krav på att man har bra kläder. Ja. Och Didriksson, som är våran huvudsponsor för fiskutmaningen, de har superbra kläder. Så inte nog med att du har vunnit en jättevarm och god tröja. Du har också sett till att 3 stycken tittare har vunnit den. Så stort grattis! Så att ni som kollar på det här, ni behöver skicka in till fiskeutmaningen@sportfiskarna.se varför just du ska få den här härliga tröjan. Tack för idag! Och bra jobbat! Det gjorde du bra! Ja. Ja, ta emot! Ja, det var ju schysst ju. Den där är skön på riktigt. Lägga den där så länge. Och sen så tycker jag att det är läge för en ordentlig high five på det här gänget. För vilken dag vi har haft! Ännu en fiskeutmaning är avklarad. Och ännu en junior som är så imponerande. Han har inte bara dansat upp sitt personbästa, utan han har bara hållit ut. Och ni ska veta att det är rätt tufft väder här idag. Snart är det dags för jullov och då väntar en ny fiskeutmaning. Så håll koll på våran YouTube, på våra sociala medier. För nästa gång, då kanske det är du som får hänga med. Vad ska vi göra nu då? Ska vi åka hem eller? Nej. Vill du fiska lite till? Ja. Ja, då kör vi.